Dåligt tryck nu. Men det är bra, då snurrar man inte så jävlens far. Inte alls. Inget vackert. Den går klart runt, den snurrar den på. Det är här den ska vara. Nej, det var något kvar. Ja, det löser. Inte med. Gör det. Kommer så. Koka för fullt här. Inga läckage egentligen. Jo, ett stort. Funkar inte. Jo. Ryker där. Varför ryker du den?